Start på dagen. God morgon. God morgon. Vad skönt att bada lite. Ja. Jäkla cool båt där ute alltså. Jag vet inte om man ser så bra på GoPro, men jag hoppas det. Ja. Hoppas att det ser lite bra ut på filmen som i verkligheten. Verkligheten. Och det gick upp tidigt idag. Det var här en stund. Vår privata strand igen. Det är monolog här. Vad sa du? Det är monolog här. Vad betyder det? Ja, inte en dialog. Aha, du menar att jag inte pratar med dig? Ja. Ja, men det är härligt. Jag skulle aldrig våga simma i den. Det är lite motljus. Ja, nej, vi ska väl gotta oss lite till här och sen ska vi om en stund så vi väl gå och käka något. Ja, det låter som en bra plan. Yes. Okej, tjup. En sån här. Vad har du fått? En sån här. Oskar, kan du visa kameran? Vad är det? Wow, den var fin. Hittar du den med båten eller? Ja, nedanför. Ja, det är väldigt vanskligt. Vattnet är ju helt fantastiskt som ni säkert såg. Det är helt otroligt fint och klart vatten, men det är lite fisk. Men jag vet inte om det beror på att det är så bergigt och inte så mycket korall och ja. Men nu är det dags för lunch i alla fall. Och sen ska vi iväg och handla lite, tror jag. Utbudet på mat i den här stan är inte så jättestort. Det är typ så här små 7-Eleven butiker eller liknande saker. Så inte har så mycket utbud, så vi får åka en bit, och det är också ett äventyr. Som sagt, now it's time for lunch. Och glöm inte att trycka på subscribe här nere. Det är en del av vår familj. Så, mat. Ska du ha? Jag tror jag ska ha laxsallad med betor och rotkål. Det måste gå. Ready for order? Yes. We can start with the drinks. Okay. Fanta. One Coke Zero. I think we're also the large one. Yes, please. Then also a bottle of sparkling water. Large one. Yes, please. And one pizza margarita for you. Pizza margarita. Mm-hmm. I have the cachetta pizza. That's all. Yes. Thank you very much. Thank you. Trollar ni? Men nu har maten kommit. Nu har maten kommit, ska vi äta den? B-roll har sett på mat och sånt innan, så vi tittar tillbaka på det. Mamma. God fantastisk lunch som vanligt, eller vad säger du, mamma? Fantastiskt gott, jättegott. Fantastiskt. Så nu ska vi bara ta och gå tillbaka till huset. Och så ska vi ta och åka och handla snart. Så får vi ha någonting till grillningen ikväll. Vi måste ha någonting att grilla, ja. Grilla gör man. Annars dör man. Så ses i huset. Tja, vi kom tillbaka till huset precis. Vi tog ett snabbt stopp efter
lunchen förut och Filip brände sig på någon typ anemon eller typ manet eller något. Så vi ska ner till apoteket här och skaffa lite krämer och så. Det blir inte så mycket mer vlogg idag. Så här ser du ut på hans knä. Så är det någon som har varit utomlands och fått något liknande. Kommentera gärna hur ni gjorde och hur ni behandlade. Men i alla fall, nu ska vi ta hand om honom. Så vi ses igen imorgon.